Jag har spenderat hela sommaren med att förbereda den här bussen inför min första soloresa. Och nu börjar jag få väldigt ont om tid för att jag ska dra om 2 veckor. Nästa vecka ska den besiktas och innan dess så måste jag få klart alla de här små sakerna som fortfarande är kvar. Så idag fortsätter vi slutspurten. Jag hittade de här på internet. Det är liksom som ventilationsluckor som man sätter i rutan för att liksom det ska ventileras, som är inbrottssäkra. Men de kostar 1500 kronor för 2 stycken. Så jag tänkte att jag skulle designa mina egna för en billigare peng. Så jag har köpt 2 stycken såna här på Biltema. Med ventilation och med myggnät på baksidan. Och så tänker jag att jag ska göra liksom som en ram runt i plåt. Och måla dem svarta. Det där är dagens mission. Den här blir nog bra, så sätter man det här gallret där inne. Och sen är det man ska klämma fast den här. Nu ska jag äntligen göra det nya locket till sittbänken. Det här blev så fint. Jag tycker om att den är neutral. Frågan är om man kanske ska lacka den, men den här är vitlaserad. Först var jag lite inne på om jag skulle betsa den brun. Men jag vet att det är lite crazy då. Men jag tyckte att det här blev så cleant. Kan inte ni skriva i kommentarerna vad ni vill göra med den här luckan? Vill ni att jag ska vitlasera den som köksbordet? Eller vill ni att det ska vara som den är? Risken är dock att den bleks väldigt mycket. Blir gul blir plywood. Vill ni att den ska betsas eller vill ni att jag ska måla den som väggfärgen? Kan inte ni skriva i kommentarerna? Ser ni mig eller? Våra såna här knappar. Ska vi se, de 2 är det som är sönder. Jag har köpt nya hos Mercedes. Hoppas det bara jag smäcker dit dem nu då. Nej men för vi kan liksom inte använda de här nu. Så vi kan liksom inte ändra. Lampan gick sönder. Oj, det gick 1000 bitar. Åh, yes! Fan vad nice. Ja, man kanske måste veta. Så, kolla vad nice. Vi kan vrida, ändra luften. Wow, vilken grej! Vi kan reglera värmen. Det har bara varit här uppe vid fönstren. Och typ nere. Totally worth it.
En sån kostar 380 kronor tror jag. En annan sak jag har köpt i bussen. Det är en sån här vattensparare. Istället för, jag tror original är typ 13 eller 12 liter i minuten. Vilket är väldigt mycket när man bor i en van. Den här går ner till typ 9 tror jag. Det var det någon som hade kommenterat på förra videon. Pumpen är inte gjord riktigt för att liksom gå på vattensparare. Så det är någonting jag verkligen måste kolla upp. Annars kanske man behöver ta bort de här. Men tack så jättemycket för tipset. Jag älskar när ni tipsar. Det är så himla värdefullt. Alltså ni sitter ju på så mycket information som inte jag vet. Så jag är jättetacksam för att ni skriver och tipsar. Men jag hoppas att den här ska funka. Och så som jag fattade det så skulle man bara kunna sätta den. Har man byter ut den då eller? Och sen sätter man den där på då eller? Känns som att det borde läcka om man har det så. Ja, det blir nog bra. Jag har ju varit inne på att göra någon sorts hylla här. Men det är ju väldigt svårt med den här lutande väggen. Och jag vill inte att den ska sticka ut för mycket så att man slår i huvudet när man sitter här. Alla som lever vanlife känner igen Ikeas hyllor. Jag har haft dem här på lite andra ställen i bussen. Men jag tänker att jag sätter dem här. Jag tror det kan bli nice. Alltså man får bort de här det vita i bussen som jag tycker är lite för mycket. Jag gillar att läsa böcker. Så att jag skulle också vilja få med mig lite böcker på den här resan. Och liksom ha någon liten bokhylla typ. Så jag tänker att här blir perfekt. Eller så är ju planen att sätta dem typ här. Då kan man ha böcker. Då kan man ha 3 stycken hyllor. Planen var väl egentligen att jag hade tänkt göra som en tavelvägg här. Men det kanske är bättre att göra en tavelvägg här. Så. Jag vill ha en till här tror jag, för det känns lite naket. Så kan man ha en massa böcker här. Lite kristaller, kanske något litet ljus. Någon liten blomma kanske som hänger ner. Alltså det kommer bli så mysigt här inne. Och det har kommit massa inredning. Så att nästa vecka om bussen går igenom, då ska vi inreda. Då flyttar vi in. Wow. Jag var också inne i vårt gamla förråd och gick igenom gamla grejer. Och så hittade jag våra så superfina vinglas. Det är så roligt att gå liksom och shoppa hos sig själv. Bussen är verkligen ett enormt bombnedslag. Det är ju besiktning nästa vecka så att jag måste röja i ordning här. Jag ska städa ur alla grejer, dammsuga, måla hela bussen. Nu kör vi. Alltså det känns som att jag har gjort 1000 saker idag. Men att typ ingenting har blivit färdigt. Men det brukar ju vara så här i slutskedet av byggandet. Oj, nu har någon liten... Det är lite smutsiga. Nej men det brukar ju vara så i slutskedet. För nu är det ju bara några veckor kvar. Nu ska vi fräscha upp bussen lite. Jag har ju varit och småduttat lite innan. Lite ojämnt. Men det är ju roligare när man sätter upp grejer om det är helt fräscht och nymålat och helt crisp.
Alltså det enda jag vill nu, det är att börja flytta in saker. Bära in sängen, bädda, bära in blommor, bära in ljus, böcker. Och liksom kläder och liksom fixa i ordning typ. Göra det mysigt här inne. Alltså jag börjar bli så redo för det här tror jag. Ali har ju verkligen stöttat mig i det här till 110%. Och det är ju tyvärr inte självklart i många förhållanden att man supportar varandras drömmar och att man liksom låter sin partner bara åka iväg typ i 1,5 månad till helt andra länder och liksom jag vet inte, jag tycker det är så fint att vi ger varandra den friheten i vår relation att liksom våga testa nya grejer och att vi liksom är trygga i varandra och att vi kan ge det. Jag tycker det är så unikt och så fint. Han har verkligen varit så stöttande i allt det här och verkligen peppat mig i så här. Det är klart att du ska resa själv. Det är klart att du ska liksom testa det och växa i det och utmana dig själv och jag tycker det är så fint. Jag är så tacksam för att han verkligen har peppat mig och pushat mig i hela den här processen. Bussen är i alla fall städad. Ventilationsluckorna håller på att torka och bussen är nymålad. Och nästa vecka är mandomsprovet, säger man så? Nej, men nästa vecka så ska vi se om bussen går igenom besiktningen. Och sen så är det bara flytta in. Så kör vi! Oh my god, vad sjukt. Det är så fint för att jag börjar få liksom en ny förälskelse för bussen. Glöm inte att likea och kommentera och skicka lite kärlek. Hejdå!